Hon står och kollar in genom fönstret. Nej men gud vad läskigt, vad är det här? Välkomna ska ni vara till dagens video med mig och Hedipa! Ja, var är du någonstans? Jag tänkte att du skulle vara här någonstans. Jag spelar fotboll men bollen rullar inte. Gör den inte? Ja. Kom igen där, gör det. Jag följer med. Ja. Tydligen, ja. Det är många av er som velat att vi ska spela det här spelet faktiskt. Det har inte jag sagt till dig heller. Jaha! Att det är många som har frågasatt det här, och om vi skulle spela det här spelet. Men åh gud, vi har hittat en brasa, vi kan campa! Oh my god! Men jag trodde att det skulle vara lite mer camp, eftersom att spelet heter camping. Ja. Trodde jag att det skulle vara mer att man skulle campa liksom ute på landet. Men vi har hamnat på något sommarläger istället. Okej, okay. Jag tror folk vill sätta oss på ett sommarläger. De bara, kan inte Jum och Hedda bara dra till sommarläger hela sommaren? Så vi blir av med dem. Precis, okej, okay. Vad kan vi göra här då? Okej, okay. Jag tyckte det här var mysigt, jag önskar bara, hi guys. Okej, okay, ska vi vinka? Hur vinkar man? Ja, det undrar jag också. Om man säger hej, då kanske du kan vinka. Jag kan inte skriva någonting, hallå? Nej, inte jag heller. Eller? Gud vad konstigt. Ah, ja. Vi kanske inte kan skriva när vi sitter ner. Can I talk a story? Well, go ahead. Ja, precis. Den här personen verkar väldigt trevlig. Ja, tyvärr så kan vi inte svara människan. Ja, det är väl bara sätta sig och lyssna då. Ja, precis. Ja. Jag är lite tråkig. Det var väl tråkigt här. Kan vi inte fortsätta någon annanstans och kolla vad som finns? Men jag vill veta hennes historia! Men hon tar ju så lång tid på sig att prata. Okej, men du kan utforska och jag kan sitta här och lyssna. Sen kan jag berätta till dig. Ja, det låter ju bra. Jag skulle jättegärna vilja ta och åka den här rutschkanan. Om jag ska vara helt ärlig. Den ser jättecool ut. Så att vi springer dit och sen så kollar vi om vi kan bada i det här vattnet. Innan det blir för mörkt. Jag märker att solen står ju högst upp på himlen. Men det ser lite mörkare ut här. När vi kom hit till den här campingen. Okej. Oh, jäklar! Oj, det där gick fort. Åh, vad skönt att bada. Jag undrar, vad heter, sitter de fortfarande där och kampar? Eller typ vid lägerelden, eller? Jumi! Ja, vad är det här då? Du vill inte veta vad hon sa. Vadå? Hon sa att det här stället var hemsökt! Nej, det gillade jag. Hon springer. Simma, hon kan inte hittas under vattnet. Tänk om det är hon som är spöket. Hörru, det är uppenbarligen någonting som är här ute. För Google Home började prata helt plötsligt här ute hos mig. Jo, men vi springer in i ditt hus och så låser du. Ja, okej, vi gör så, vi gör det. Vad är min stuga? Jag vet inte. Jag trodde vi skulle bo i tält och inte stuga. Well, stugan känns säkrare om vi har en mördare här. Ja, precis. Teleporter cabin. Ja, okej, det är lätt för dig att säga, men jag ska hitta din cabin. Ja, jag tänkte om jag springer där. Här är den. Okej, du får inte låsa först, jag har kommit in. Ah! Jag vill lås! Lock! Så! Nu kan det inte vara någon som kommer in ut. Hon står och kollar in genom fönstret. Nej, men gud vad läskigt, vad är det här? Okej, vi gör så här då. Vi stänger alla kuddar. Okej, och vi öppnar och kollar där då. Nej men gud! Stäng! Stäng, Jimmy! Har vi fått en stalker, Hedda? Det här tror känns du? Som att det är våra sista. Vet du vad vi får göra? Vi får kampa här inne. Ja, för jag tror faktiskt det. Vet du, tror du att det är så att att följarna har skickat oss hit för att vi ska bli typ mördade av den här Star, eller vad hon hette? Nej men gud. Åh nej, ser du, hon går genom dörren, Jimmy. Jag ser hennes kläder. Vänta. Vi provar att öppna. Om du smyger dit då. Okej, vänta. Så testar jag att öppna gardinerna. Är hon där eller? Mm! Hon är precis utanför dörren. Nej men gud. Åh, vad läskigt. Vänta, om vad ska vi göra? Okej, hon kanske inte är så himla... Tror du att hon är så... att hon vill mörda oss? Hon jagade oss, Jimmy. Du,
Jag vet att det finns ett café i närheten. Ska vi springa dit? För jag börjar bli hungrig och vi måste äta någonting. Okej, men... Vi måste verkligen springa, okej? Okay? Okej, vi springer då. Jag räknar på tre när jag öppnar dörren, okej? Okay? Okej. Okay. 1, 2, 3! Nu kan vi springa ut. Oh my god! Nej, hon stod i vägen, Jummi! Kom igen, spring! Jummi, hon sprang in, du kan låsa dörren! Oh nice! Ja, vi låser in henne. Nu lockar vi. Jo, men hon är precis bakom dig. Nej, det här är Fabiola. Det är inte samma. Aha. Oj, jag råkade springa in i en annan butik. Art. Jag målar. Oh, vad är det här för någonting? Hur gör man? Jag försökte måla här. Set color. Okej, om jag väljer rosa. Så vill jag måla med rosa här då. Du måste klicka på draw. Ja, okej. Åh, vad fint. Vad ska du göra för någonting, Hedda? Tur att vi låste in. Jag ska måla en abstrakt tavla och du ska få se. Ja, det här ska bli spännande. Jag undrar vad jag ska måla för någonting. Jag har ingen aning. Vi ska se. Jag kanske kan börja med... Jag vet precis vad jag ska måla. Du får gissa vad det här är jag Och så får du gissa vad jag målar. Men man kan inte se varandra, tror jag. Nej, vad tråkigt. Jag som har gjort en pytonorm. Men du sa det ju, Jimmy. Ja, men eftersom att det ändå det gick att se. Ser du inte min? Nej, jag gör ju inte det. Min pytonorm är klar. Och jag gillar att färgen verkligen sticker ut. För jag målar din själ. Så det hade varit väldigt roligt om du kunde se den. Själ? Rosa? Ja, och fluffigt. Oh my god. Jag var ju hungrig. Jag ska kolla. Jag tror att det ska finnas ett café här runt omkring. Mm. Här är vad art. Coming soon hair saloon. Här kan vi ju köpa typ möbler. Ice cream! Vill du inte ha glass, Hedda? Vill du ha glass? Då kan jag det hade varit gott. Vi ska se då. Om vi går in här. Hallå? Oh! Vad ska vi ta? Vad skulle du välja av de här 6 olika glassarna? Blåbär, definitivt. Jaså. Jag tycker lemon verkar väldigt intressant. Annars gillar jag jordgubb. Du är så vuxen, Jummi. Alla vuxna människor äter lemon. Men det är ju gott, det är sura. Nej. Jo, nu vill jag sitta... Hallå? Nam. Jag gillar inte att Jack satte sig... satte sig precis bredvid dig. Jag skulle ju sitta där. Nom. Ja, jag gillar, jag kan bara liksom byta med min strawberryglass och min citronglass. Jag kör varannan. Ja, alltså, ja, min tog slut väldigt fort, tyckte jag. Alltså, ja. Ska vi kolla, det finns diner här också. Jag är lite hungrig, alltså. Glassen räckte inte riktigt. Vattenmelon, pizza. Vad tog du vägen? Cake. Det finns en, vänta, jag går ut här. Ja, där är en diner. De har latte, Hedda! De har latte! Åh, vilken tur, Jimmy. Jag måste ha latte, okej. Okay. En latte, tack. Nice. Jag tar chokladmjölk. Det blir bra så. Åh, det låter gott. Okay. Och vet du vad jag saknar från Japan? Nej. Jordgubbsmjölk. Åh, det är faktiskt gott. Gud så nice. Du, ska vi springa tillbaka och kolla om hon fortfarande är inlåst? För jag låste in henne i mitt hus. Ja, alltså jag tycker ju att livet är väldigt skönt utan henne. Ja, men... du, jag håller med. Men vi måste kolla om hon fortfarande är inlåst. Det hade varit lite kul. Där är din kabin. Bredvid din. Ja, var de bredvid varandra? Ja. Du har ju släckt fönstren också, så vi kan ju inte se. Ja, men om jag öppnar dem nu. Ser du om det är någon här? Hon har flytt, Jummi! Oh my god, hur kunde hon ha gjort det? Vad läskigt! För jag, uppenbarligen, hon sprang in och då låste jag. Jummi, vet du vad det här betyder? Nej. Att hon verkligen var ett spöke! Oh nej, vad läskigt! Jummi, stäng fönstren och lås dörren! Ingen får komma in här! Nej, precis!
Fast oh Jimmy, vet du vad det betyder? Nej. Det spelar ingen roll om vi låser, för hon är ju ett hon går igenom väggar! Nej! Jag vill inte! Det här är jätteläskigt. Kan vi inte dra hem mig istället, Hedda? Jag vill inte vara kvar här längre. Jag tycker jo, det är bara läskigt. Jo, dra nu. Jag vill inte. Ja. Okej, ni får ha det så himla bra. Och glöm inte att prenumerera på Heddas kanal. Finns länk ner i beskrivningen. Hej då på er! Hej då!